För fan vad härlig musik. Ja, ja, fint. Inget illa menat mot någon här, men... Eller ja, ni kan inte ta det på något dåligt sätt. Men jag får egentligen inte ens göra detta. Midsommar? Mm. Men är det... fira någon annan typ av tradition menar du då, eller? Nej, men alltså jag får ju inte fira midsommar. Nej, nej, men precis. Eller fira jul eftersom det... Fast midsommar är väl ingen kristen högtid? Nej, det är det faktiskt inte. Det är väl kors? Nej, det är en penis som ska befrukta moder jord. Mm. Vad sa du, Frida? Berätta igen. Det är en penis som ska befrukta moder jord. Är det på riktigt? Ja, det är på riktigt. What? Varför? Jag trodde midsommarkuken var att man skojade för att det hängde. Nej, det är absolut sanning. Det är därför den är upp och ner. Ja. Ser du? Nu driver jag. Nej, men då visste ni inte det. Hur fan det är sant. Det? Det är jättesant. Det är man liksom, att man berikar jorden och att den ska liksom bli hållbar och fruktad. Mm. Vi lägger det på is tills jag har googlat. Alltså, ja, men det är sant. Sant. Det är jättesant. What? Ja. Jag litar inte på någon här inne. Men, det, Tommy, men jag kan lita på dig när det kommer till tråd. Kan du ju klippa av en bit? Du ska aldrig lita på mig när det gäller tråd. Jo. Hur stor bit ska du ha? Ja, men typ en liten... Ja, då är det fortfarande halvan. Kör stor. Ja. Som en stor penis. Två stor? Ja. Japp. Mm. På det sättet kan det absolut vara. Men det är väl inget kristet, va? Ta kommer med en jävla monsteråderpål och bara pressa ner i jordskorpan. Yes. Att jorden ska befruktas så att det ska bli en bra skörd. Och... Ja. Ah. Ja, men gud. Men det är alltså hur fan Sveriges mest egna tradition? Ja. Ni vet inte varför. Nu blir jag besviken. Till och med jag som inte ens bor i landet längre. Ja, men hallå. Jag kommer ifrån den typen av folk som bara uppskattar högtider för att det är en anledning att supa sig full på. Inte för att det betyder det någonting. Jag är väl ifrån samma typ av ställe? Jag har inte någon. Men det är väl inget fel om man inte har koll på att vart som nej, absolut är vad. Inte. Det är inget fel. Jag är bara förvånad. I'm just surprised. Jävligt OPK att komma med megadas och trycka ner i jorden. Ja. Förr var vi inte så PK, vet du. Då bara körde vi på. Ska han inte ha en hår då? Det är pungen, så inte den var... Ja, det är de här bollarna som är... Som är pungkulorna. Men helvete, vad sjukt. Fan vad roligt, Sami. Jävla gräskuk. Mm.